Ett. Två. Kör! De är iväg till ledning nummer ett, Sundbo Äventyr, utvändigt två styvs primadonna som dock galopperar. Upp där som tredje nummer tre, Harvsblommar på utsidan, fyra Rödluvan galopp för fem Vilgot Frej. Vi har då där bakom som fjärde nummer sex, Färsta Vilma, har bakom sig nio Åsa Cindy. Framinvändigt elva Backhammer, Goldemok i stall finns där också. Galopperar ledande Sundbo Äventyr, lämna över taktpinnen till tre Harvsblomma som är hårt ansatt av fyra Rödluvan. Där bakom har vi med nummer 6 Färsta Vilma, 11 Backhammer. Där finns också Ronja NN, 500 meter har kommit till nu, 33,2. Då pressar Färsta Vilma och tar över ledningen nu med dryga 1500 meter till mål. Längre ner finns också på innerspår nummer 12 Blixen. Upp där bakom 13 Talmons Viking, där har vi Iselund Urin. Koldemo Kristall nummer 7 finns där som sjunde, åttonde häst. Vi har också lucka till 9 Åsa Cindy. Där bakom finns Vilgot Frej nummer 5. Samtidigt som Färsta Vilma nummer 6 kommer upp till passering 1000 meter. Har kommit dit i detta nu. Då stannar klockan på 1.27,9. På utsidan 11 Backhammer, Ronja NN nummer 7, nummer 8 är rygg på Backhammer i det andra paret utvändigt. Där följer också nummer 12 Blixen. Vi har 13 Talmons Viking i fjärde paret utvändigt, Koldemo Kristall. Vi har instängt läge, tre Harvsblomma när vi nu har dem strax med 800 meter kvar. Ner och pausa en stund, det gör 11 Backhammer, lämnar Ronja NN ensam ut i andra spår. På väg fram i tredje, Talmons Viking, invändigt där Blixen. Vi har dem nu ut på den sista bortre långsidan, Färsta Vilma, hårt ansatt av Ronja NN. Fram där mellan hästar Blixen, vi har invändigt Backhammer. Talmons Viking, 28,7, stannar ur ett galopp för Backhammer, galopp för Koldemo Kristall. När vi nu har dem in i slutsvängen, där en kvintett där framme, Ronja NN kopplar greppet med 500 meter kvar, fram däremellan hästar Blixen. Vi har Talmons Viking i tredje spår, invändigt försöker Färsta Vilma, 400 meter kvar, då ökar röstetempot. Ronja NN öppnar upp en lucka till nummer 12 Blixen, där bakom 13 Talmons Viking. In mot upploppet kommer vi nu, Ronja NN upp som andra, Blixen, Talmons Viking, Färsta Vilma, stor lucka till Koldemo Kristall. Ronja NN kommer nu in med 200 meter M, Blixen försöker i andra spår, närmar sig något, Ronja NN fortfarande, då kommer Blixen med stora snabba steg, sista hundringen, Ronja NN, Blixen, Blixen, Ronja NN, vi har grepp i andra spår, 12 Blixen, Jan-Olof Johansson vinner före 8 och 13.